Next bout and the last bout of our competition is plus 90 male red side. Carl. Combien, Carl? DJ, you ready? Combien, Kalle? Arrête tes conneries, t'es bon. Yo, combien, là? C'est qui? Yos! Rue des Pins! Yo! Bra, Kalle! Kom igjen! Jo! Vilket jabben. Ja. Ja! Kom igjen, Kalle! Fortsett så! Kom igjen, Kalle! Du tar honom! Rör på dig! Ja! Rör på dig! Ja, det är bra!
måste vi ta poäng. Orka, orka, orka. Kom igen, Kalle! Locka tillbaka den! Locka tillbaka den! Rör på dig! Kalle! Kalle! Oj! Ställ dig, Kalle! Håll dig fast! Den är god! Poäng! Poäng! Han måste vara fungerad. Kalle, kom igen! Kom igen! Ja! Cirkla runt! Cirkla runt och plocka poäng! Bra, Kalle! Svart, rött, rött, svart, svart. Kalle! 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 Kom igen! Ut med jabben, Kalle! Ut med jabben! Ut med jabben! Kom igen nu, Kalle! Öka tempo! Ja! Ja! Få poäng för Kalle. Han visade ytligt. Domaren. Pressa! Pressa! Ja! Ja! Kom igen, Kalle! Mycket bra!